yesterday. Jag vill giva några yesterday. Om du bara säger yes till mig, så kommer jag med yes till dig. Yesterday. Gillar jag om blott du fäster dig vid en sån som vill ge yes till dig, så kommer jag med präst till dig. Pärlor får du ej av en fattig lapp som mig. Ändå vill jag ge som en ringa gest till dig. Yeah, yeah, yeah. Yes till dig. Det är min delikatess till dig. Den som kunde ge en häst till dig. Men jag har